Hej! Hej! Habibe heter jag. Pentti heter jag. Trevligt. Rajab heter jag. Hej, Fatuma heter jag. Trevligt. Detsamma. När och var upplevde du hunger? Hur gammal var du? Jag är ju född i Somalia och vi hade det bra. Jag skulle kunna säga att vi var en medelklassfamilj eller var medelklass i Sverige. Pappa var läkare och mamma jobbade som diplomat. När kriget bröt ut i Mogadishu, jag växte upp i Mogadishu, så hade vi också mat. Men det som var svårt var ju att maten blev ensidig. Att under kriget när man inte får köpa mat eller man är rädd för att handla mat, så om du går till marknaden så blir det ju att du kan bli skjuten eller att du kanske blir våldtagen, man vet inte. Så det var ju så här att nej men, det var inget safe liksom. Ja, det går, ska man handla eller inte? Sen är man äldst, så man måste ju också handla. Exakt. Jag kommer från Finland och när jag var 6 år så var det så att Finland blev plötsligt angripen utav Sovjetunionen utan krigsförklaring. Det hände bara alltså en morgon när vi vaknade, att vi var mitt i kriget. Den dagen glömmer jag liksom aldrig. Och vi skulle bara ha kläderna som vi hade på oss, varma kläder och 2 filtar. Allt annat blev kvar. Korna i ladugården, hästen i spiltan och allting blev kvar. Och pappa skulle iväg till kriget. På nästa ställe där vi hamnade så småningom, där vi fick koka själv maten i en gryta som hängde över öppen spis. Och det var vissa problem, dels att få ingredienser till maten, kommer jag ihåg. Men också att när vi skulle röra i grytan så kom det massa kackerlackor som ramlade ner i den där vällingen eller gröten. Så att när vi började äta så fick vi fånga upp dem först. Men vi hade ju bara den maten just för den dagen. Det är så att jag är född i hemlandet i Afghanistan och där har pågått kriget under en längre period, 40-45 år. Sen den dag jag är född till 16-17 år. Så under många år jag gick igenom, kände hunger, och då var det både först i många år, 10-12 år i hemlandet. Sen var det under resan till i Sverige och sen även här i Sverige. Jag har fått i Afghanistan och min familj blev tvungna att lämna, precis som du berättade, allt. Bara att bära på sig sina kläder och fly därifrån. Vi var en tag i Pakistan på flyktingläger. Vi hade ingen mat för att vi var båda papperslösa. Och när man har inga papper i en sånt land, man är ingenting. Nej. Vi kom fram till Iran. Där jag hade en minne när jag var typ tonåring och jobbade som bond. Det fanns liksom mat, men inte klar mat. Man får äta bara kanske gurka. När man är hungrig och tar såna, på något sätt man känner sig magen blir jättedålig. Man känner sig nästan som vill kräkas. Vad är ditt starkaste minne av hunger? När vi var liten så är vi en stor familj, det är 10 syskon. Och det var det att vi syskonen och vi barn, vi fick inte tillräckligt med näring. Och särskilt jag som var bland de äldre syskonen, då alltid man ska ju tänka på de yngre såklart. Så man ska ju först, de ska bli mätta. Du går själv lite extra hungrig. Och sen har jag en annan väldigt stark minne är under resans gång till Sverige var det i Ungern. Gränspoliserna som tog oss. De tog oss till en läger typ. Men det där läger, jag har aldrig sett liknande. Det är liksom som ett fängelse, det är värre än fängelse. Det är som en läger. Alltså det var ett hus, en litet rum. Alltså ett litet rum var vi med kanske runt i 100 pers. Alltså 100 pers. Och där var vi i några dagar. Vi fick knappt bröd med vatten och att det fanns ingen toalett och så att man kunde inte gå toalett och så. Så att efter några dagar folk började bli sjuka. Och det var en väldigt hemsk, stark minne som sitter väldigt djupt och kommer tillbaka. Under flykttiden, när jag flydde från Mogadishu och var på väg till gränsen till Etiopien och Kenya. Och jag var 18 år gammal.
Vi hade mat med oss. Jag flydde med konvoj. Andra som var med i den här konvojen som inte tagit med sig mat som vi delade med dem. Och så tog det ju maten slut. Och för mig var det inte problem med hungern. Det var mer törsten. Att inte ha ren vatten. Till slut så kom vi till en liten brunn där folk försökte få ut vatten. Och vattnet, jag kommer ihåg än idag, det luktade, det var grönt. Och hur gör vi? Ja, vi måste ju få vatten. Ja. Och då blev det ju att man hade med sig hal och så tog man den här halen och så silade man vattnet för att det blir lite rent, att man får lite. Min syster som är yngre mig, vi jobbade tillsammans och det var en varm, soligt, somrig dag. Den dagen vi måste stanna extra. Och min syster var så hungrig att hon inte drar sig. Typ hon började kräkas. Det var hemskt. Så jag kunde inte göra någonting. Har du själv någon? Jo, när vi kom tillbaka till Karela så fick vi börja som nybyggare för att allting var utplundrat. Vi hade ju ransoneringskort alltså där man skulle kunna köpa saker och ting. Men det fanns inte varor alltid att köpa. Till exempel kött hade vi inte sett jättelänge. Och det kom faktiskt då till posten så på andra sidan sjön. Och det här var våren när isarna höll på att brista. Och då skulle pappa ge sig iväg till andra sidan med cykel för att hämta det här köttpaketet. Men på hemvägen så gick han genom isen alltså. Han lyckades kravla upp där och var alldeles blodig när han kom för att isarna hade skrapat sönder honom. Vi var ju beroende av vår pappa. Hade han trunknat där så hade det varit en katastrof. Men det var i alla fall ett minne som man kommer ihåg. Hur känns det hunger för dig, eller mer törsten för dig som var det starkaste? Liksom? Man blir desperat, man blir maktlös och man tar vad som helst. Och det är precis nu i det här läget var det ju det här gröna, illaluktande vatten som man drack. Ja. Alltså hunger känns typ en brännande hål i magen. Det bara släckas när man får mat. Man känner sig tomt, svag. Kanske man har inte riktigt balans. Man ser inte bra. Där och då, alltså när du går igenom det, då, det är bara att du blir som ett liksom, det finns ingen känsla i dig. Det finns inget. Det enda du tänker, du måste få, du blir galen liksom. Du vill ha någonting för det är hela kroppen liksom skriker och vill ha, alltså det kroppen liksom har för att orka liksom, för att och särskilt när man har upplevt under längre period. Då är alltid det blir ännu jobbigare för psyken. Det är ju så att det skaver i magen. Det var en slags längtan som man drabbades av. Och som du säger, alltså att om man är länge får för lite mat och sen plötsligt om man får lite grann, då mår man inte bra av det. Det rent av kan vara farligt alltså. Hur tog det dig ur hungern då? På vilket sätt kunde du klara av hungern? Försöka tänka på hela min familj. Att vi ska kunna överleva för varandras skull. Man tänker på att en syskon skulle också alltså, för att man skulle dela. Det var en väldigt viktig sak alltså just för att klara av det där. Solidariteten med familjen. Och samtidigt man försöker dölja att man är så hungrig att man orkar inte. Man försöker kämpa lite till för att andra ska må bra också. Ja, visst. Var det skillnad för dig när du kom till Sverige? Frukosten var den enda mat som jag åt för att man visste att det var gröt, att det var bröd. Sen när det kom till lunch så serverade man i flyktingförläggning som jag bodde då kött. Och vi visste inte om kött är gris eller vad det är. Och sen får jag äta eller inte äta och vad är det? Så det blir ju att man undviker äta. Då blev man ju hungrig. Och man fick ju inte heller ta med sig någonting från köket, till exempel extra bröd för att kunna äta. Det som var den största skillnaden var att
i början. Det gick inte så fort jag åt min mage, för min mage var inte van med olika mat. Och det var bara alltid bröd, vatten och te och potatis var det mesta. Då var det väldigt stora skillnader faktiskt när jag kom till Sverige. Flera gånger jag blev att ringde ambulans här. Det gjorde sån ont liksom, jag bara skrek liksom av ont och smärta. Den stora skillnaden var ju naturligtvis att komma till ett överflödssamhälle till Sverige. Plötsligt att det fanns så gott om mat som man inte var van vid, men som var väldigt god, alltså ibland lite för god, för att i Sverige åt man till exempel väldigt mycket vitt bröd som vi inte var vana vid. Har du upplevt någonting sådant när du kommit till Sverige? Tyvärr inte i början, precis när jag flyttade, eller jag var till Sverige och jag kom in i en familj. Då jag fått då och då liksom få pengar och köpa kött och lämna i frysen. Men familjen slängde bort den för att de tyckte att det stannade för länge. Men jag hade inte råd att köpa nya. Jag har fått jättelite pengar för det. Hur reagerar folk nu när du berättar att du levt i hunger? De uppskattar väldigt mycket att jag delar med mig, att jag berättar. För det är ändå ganska känsligt för mig. Jag inte ofta berätta för vem som helst. Nej. Men när man har några nära kompis och man diskuterar med dem. Så de tänker att hunger är typ som man är hungrig den stunden. Det är något känsla som de känner inte till. Och de tänker att det kan inte vara jättestort. Det är väldigt svårt att få perspektiv på det idag med de levnadsförhållanden vi har här i Sverige. Då. Att det har funnits så besvärliga tider att det har varit svårt att få tillräckligt med mat, eftersom vi har en överflöd här. Jag brukar ju gå till skolor och berätta. Men det som jag mest berättar kanske inte har varit hungern. Det är mer mina egna upplevelser om kriget, om hur svårt att få tag på mat, hur svårt det är att få tag på vatten. Och det är många som kanske inte kan föreställa sig. Vad är din relation till mat idag? Jag älskar att laga mat. Det är en terapi för mig. Och hur är det för dig? Min relation till mat, den är väldigt speciell. Och särskilt liksom min relation till mat, det är ju vatten och bröd faktiskt. Den har varit alltid liksom funnits med mig och liksom hjälpt och räddat mina syskon och mig. Jag aldrig slänger någon mat. Samtidigt när jag lagar någonting gott och jag känner att doften går överallt, så jag delar med andra, typ min grannar eller någon person som jag träffar på gatan och har ingen mat och ser ut jättehungrig, så jag kan köpa någonting till den personen. På vilket sätt har dina erfarenheter påverkat dig så här i efterhand? Jag kan aldrig kasta mat liksom. Det går inte. Även det gäller samma mat med vatten. Det tog mycket längre tid också för mig att vänja mig liksom, att nu jag är här, att jag kan duscha liksom. Det finns möjlighet, men klart att det var svårt. Det känns det för mig att jag kan inte duscha varje dag. Det går inte, för det känns slöseri med vatten, och det är många minnen som väcks liksom. Jag äter det jag har på tallriken. Även om det är jättemycket. Om jag bara skojar, det är därför jag ser ut så här. Alltså, det finns inte mat som jag hatar, men godis jag brukar inte äta för att jag tycker det inte behövs. Vi får tillräckligt med andra mat som vi äter, vi får socker. Det du säger, det stämmer nästan till 100% när det gäller mig också. Jag slänger aldrig bort någon mat, utan jag sparar det till nästa gång. Jag har inga väldigt hårda preferenser med mat. Jag tycker om all sorts mat. Egentligen det enda som jag inte kan med är ostron. För att jag blev illamående en gång i Frankrike när jag åt ostron och kan aldrig äta ostron efter det. Men det är ingen större förlust. Och jag är också väldigt sparsam när det gäller sötsaker. Jag är inte särskilt
betuttade av det. Vilka likheter och skillnader ser du i våra upplevelser av hunger? Som äldst i familjen, sa du, och jag är äldst i familjen. Och då är det hur man tar hand om sina småsyskon. Att det är de som får mat och jag går först och det är jag blir sist. Som du nämnde under resans gång, även liksom just krigen, hur osäker liksom läget, att du är aldrig safe liksom. Om du går ut utanför huset, du vet inte om du kommer tillbaka ens. Även om vi är födda långt ifrån varandra och har levt under olika kulturer, så har vi upplevelser som liknar varandra ganska mycket. Både vad det gäller hunger och mat och kultur och så vidare. Det spelar ingen roll om vilket land man kommer från eller vilken språk man har. Mänskliga känslor är jättelika. Och jag hoppas att någon hamnar mer på den situationen på grund av krig, flyga och hamna på hunger. Jag tackar dig så mycket. Jag kom ta med mig också jättemycket. väldigt mycket och det tackar dig verkligen Tack så mycket. jättemycket. Tack. Ja, så.